ska vi se, det ska vara ett batteri. Var är glittret då? Glittret. Måste jag ha partyhattarna på oss? Oh my god! Lite glitter. Glitterfint. Glitterfint. Ska vi se om vi kan stoppa in det i magen på flygplanet. Boom, boom, boom. Men tänk om det ramlar ut. Tror inte det. Kolla. Åh! Häftigt! Det blev ganska bra. Ja! Men tomteblåset. Ja, vi ska ta tomteblåset också. Vad är det för något? Har vi så två superdåliga tänder alltså? Ska vi åka hem eller? Jag är dum. Ska vi testa att flyga utan den då? Jag måste vara omgång. Dansa, dansa. Kör, kör, kör! Som sagt, det gick inte så bra igår. Nej. Så, vi gör ett nytt. Oj då, nu filmar du rakt upp i himlen alldeles. Nej. Gör inte det? Jag filmar dig. Filmar du mig? Ja. Får jag se? Det är nästan nyår. Det är kallt. Det blåser. Och vi har testflyget med flygplanet en gång. Det gick så där, det kraschade. Men det höll, så vi ska prova en gång till. Jag har kastat det hållet. Nej, den orkar inte det Stina när det blåser så. Jag trodde att det skulle orka det, men det blir som ett seg eller som en bromsskärm. Nu ska vi se om det här funkar. Är ni med? Ja. Ett gott nytt årflygning. Ja. Är ni med? Ja. Jag är också med, kompis. Den där. Så mycket. Vad säger du? Man ser knappt. Det här är jag. Bra Sina, du kan försöka stå stilla. Annars blir det väldigt svårt. Oj där. Oj. Vilken start. Jag ska försöka landa här. Framför kameran. Kommer det gå? Hyfsat! Men det blåser! Oj vad det blåser! Och vi har tomteblås med oss. Ja det har vi. Och jag har till och med tändstickor med. Ute på den. Nu ska vi se, här har vi en massa tomteblås. Är det tomteblås? Det här är tomteblås. Okej. Ska jag gå? Ja. Ja där! Nej. Det här är lite irriterande måste jag säga. Hemskt vapen. Nu! Ja! Vi provar! Ja! Fort! Ja! Är ni med då? Ja! Hoppa fort! Det kommer inte funka! Det kommer inte! Nej, ramla inte på. Är du med? Jag kör! Wow! Synd att de brann så fort. Ja. Men då, vi fick igång dem. Ja, vi fick igång dem till slut. Oj. Landa! Ja, jag provar att landa. Landa på den här! Pappa ska landa precis på den här. Det var en fin landning! Gott nytt år! Gott nytt år!